du, Flopp? Jag kommer, Bing. Kajsa! Hej, Bing. Hejsan, Charlie. La, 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 la. Hej, Bing. Hej på dig, Pando. Hallå, Någon verkar ha bråttom. Oj, Bing. Gick det bra, eller? Ja, då. Det är ingen fara. Bing. Sagostund. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing vill höra en saga idag. Flopp, kan jag få min skuttesvarsbok? Snälla? Jag tror att ett bad är för blött för böcker. Till och med en skuttesvarsbok. Jo, snälla Flopp, jag vill så gärna höra sagan. Okej. Böcker tycker inte om bad. Så jag håller den åt dig här borta. Skutte, svors och månskötaren. Ja! Skutte... svors! Skutte, svors slumrade i sin hängmatta när han hörde... Någon som grät! Det var någon som grät! Skutte gäspade. Skutte gillar att sova. Vem är det som gråter? Tänkte Skutte Svors. Vem behöver min hjälp? Han tror att det är stjärnan som gråter. Han måste flyga till stjärnan. Ja, just det. Upp. Det där träffade nästan Skutte. Så Skutte klättrade upp i sin hängmatta. Han sträckte på sig och ropade: Skutte. Det börjar bli rätt plaskigt här inne. Och böcker tycker inte om Badby. Bäst hoppar ur innan Skutte svorsar mot stjärnan. Oj, det är den bästa biten. Han kommer att svorsa. Han flyger. Hopp, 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 hopp. Skutte ska bli av sin mantel när han svorsar. Skutte svors. Då så. Nu torkar vi dig. Tjuka, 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 tjuka. Tjuka, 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 tjuka. Sådär, ja. Nu är Skutte klar att svorsa till stjärnan. Och vad händer sen? Får jag hålla i boken? Snälla, jag är inte blöd. Visst. Skutte svorsade till stjärnan, men stjärnan är glad och nöjd. Ah, det var inte stjärnan som grät alltså. Vi ser efter vem som grät. Ska vi se vad som händer sen? Skutte kunde fortfarande höra ett bu, bu. Och så förstod han att det var månen som grät. Nu måste han svorsa till månen. Borde inte Skutte ta på sig något först? Jo, han behöver sin rymddräkt så han kan svorsa till månen. Öron. Och vad hände sen? Skutte kommer inte till månen, för han fastnar i ett moln med åska. Stackars Skutte. Armar. Men han klarar det. Han svorsar ut. Så här. Svorsch. Åskmolnet gjorde Skuttes mantel så våt att han inte kunde svorsa till månen. Titta här. Det droppar om honom. Men just när Skutte började falla ner genom luften kom en varm vind och blåste honom torr igen. Ja, vinden lät. Och vad hände sen? Va? Var tog min bok vägen? Oj då. Där är min bok. Oj, kära nån. Boken är genomblöt. Vattnet kom in i min bok. Oh, böcker gillar verkligen inte bad. Kan vi läsa den ändå? Inte ikväll, Bing. Varför då? Därför att den är väldigt blöt. Sidorna sitter ihop med varandra. Boken behöver tid för att torka. Men hur blir det med min skuttesaga då? Ja, sagor kan vi ju alltid berätta. Det behövs inga böcker till.
Kom nu, ska vi ta och svorsa till ditt rum och berätta vår egen skuttesaga där. Okej. Så, då går vi. Svors! Kommer du ihåg vad Skutte gjorde i sagan, Bing? Skutte svorsar till månen. Precis. Och sen? Han hittar månskötaren. Och månskötaren är ledsen. Och varför är månskötaren ledsen? Därför att han inte kan sova. Precis. Och Skutte sjunger en fin vaggvisa för honom. Dam, dam, och månskötaren, han somnade så sött. Flopp! Problemet löst, sa Skutte svors. Och så svorsade han hela vägen hem. Svors! Och så kröp han ner i sin sköna hängmatta och sa... Godnatt! Det är en väldigt fin saga. Natti natti Bing. Jag ville läsa min bok om Skutte svors och månskötaren. Jag tog på mig min rymddräkt så att jag kunde svorsa som Skutte. Men sen ramlade min bok i badkaret. Och Becky tycker inte om bad. Men det gör inget. För att om du kan sagan här inne i huvudet kan du ändå berätta den. Även om boken är alldeles blöt. Att berätta godnattsagor. Det är någonting för Bing. Godnatt, Flopp. Kom nu, Flopp! Jag kommer, Bing! Kajsa! Hej, Bing! Hejsan, Charlie! Da, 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 da. Hej, Bing! Hej på dig, Pando! Hallå, Bing! Någon verkar ha bråttom! Oj, Bing! Gick det bra, eller? Ja, då! Det är ingen fara! Bing! Present. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing ska välja en present idag. Hej på dig, Bing. Hej, Flopp. Hej, Sanella. Jag ska köpa en present till Sola. Hon fyller år idag. Oh. Som du förstår har vi ett viktigt ärende. Det är ett viktigt ärende. Vad ska hon få av dig, Bing? Nej. Oj! Sola ska få den här av mig. Jaså. Vilken jättefin bil. Tror du Sola skulle gilla den? Ja, titta Flopp. Den har en vip grej och stora hjul. Och den låter... Vad för slags saker tycker Sola om, Bing? Hon gillar att klä ut sig till allt möjligt. Hon gillar att dansa. Hon har ett trollspö. Vi kanske kan trolla för henne. Nej. Vill du titta vidare lite innan du bestämmer dig? Ja, kanske något som glittrar. Oj, den där glittrar. Jo visst, den glittrar lite. Men är det en solasak? Nej, det är inte en solasak. Vad tror du om den här då? Vad fånig du är. Det är inte baddag. Det är födelsedag! Jaha. Sola gillar saker som blänker och saker som glittrar. Som glittrar? I så fall vet jag precis. Vad sägs om det här fina snurrande trollspöet? Oj, vad det glittrar! Det är toppen! Ett snurrande trollspö. Det är verkligen en solasak. Ska vi köpa den till henne, tycker du? Ja! Och här ska ni få en presentpåse också. Det snurrar så fint. Tack så mycket. Det här blir bra. Sola kommer att älska det där. Får jag bära det, snälla? Ja visst. Tack då, Ella. Hej så länge. Hej då, Flopp. Hej då, Bing. Hoppas Sola tycker om sin present. Hej då. Tack, tack.
tycker vi lägger ner trollspöet i påsen igen. Och går och ger presenten till Sola nu. Okej. Titta, det är en grön kanin nu. Då går vi över. Får jag titta efter om allt är bra med trollspöet? Inte här mitt i gatan. Vi kan titta när vi kommer till parken. Okej. Jag älskar det här snurrande trollspöet. Ja, det är verkligen en bra present till Sola, Bing. Och hon kommer att gilla den. Är du klar? Vi kanske kan ge Sola presenten imorgon. Ja, det skulle vi ju kunna. Men det är ju idag hon fyller år. Och hon ser fram emot att få träffa dig. Ja. Ska du ringa på ringklockan? Okej. Hej Bing! Jag fyller år idag. Och ni är de första som kommer. Och kolla vad jag får. Och jag har en orange här till dig. Här. Hej Bing! Hej Flo! Hej Sanna! Stick på bara! Vi har morotsbullar och födelsedagstårta och massor av roliga lekar! Jaha. Och Flopp, här är en till dig också. Åh, tackar! Ha det nära, Sola! Se något till födelsedagsbarnet! Åh, det är till mig! Åh, en present. Bing valde något speciellt till dig, Sola. Grattis på födelsedagen. En trollspö! Tack snälla Bing. Vad fint det snurrar! Sola! Det där var väl en jättefin present. Jag älskar det. Jag älskar också det där trollspöet. Jag vill ha det. Ja, jag förstod det. Men Bing, titta nu när jag titta trollar på Sola. Hon blir verkligen glad över din present. Eller hur? Ja. Det här är min bästa present. Tack, Bing! Det var väl bra det, Bing. Det här var en superpresent. Spottiga musik! Flopp, jag visste inte att du gjorde musik! Jag älskar det här! Nu får du prova! Ja! Jag älskar mitt snurrande trollspö. Jag valde det speciellt till dig. Tack så mycket. Hej, Sola fyller år idag. Så jag valde en jättebra födelsedagspresent till henne. Det var ett glittrande, snurrande trollspö. Och jag ville behålla det. Men jag fick ju ge det till Sola. Och hon älskade det. Hon hittade en musikknapp som gjorde det ännu bättre. Det är svårt att ge bort en present när man vill behålla den. Men när du ger den till en vän så kan du ju få leka med den ibland. Att ge bort en present, det är någonting för Bing. Ha det nära, Sola! Kom nu, Flopp! Jag kommer, Bing! Kajsa! Hej, Bing! Hejsan, Charlie! La, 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 la. Hej, Bing! Hej på dig, Pando! Hallå, Sola! Någon verkar ha bråttom. Oj, Bing! Gick det bra, eller? Ja då. Det är ingen fara. Bing. Rockring. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing lär sig någonting nytt idag. Tutut! Oj! Hej Bing, titta vad jag har. Hej Kajsa. Hej på dig, Charlie. Varsågod, Charlie. Va,
Vad är det där? Det är min rockring. Jag kan dansa rockdans med den. Titta här. Rocka, rocka, rocka. Ja, det blev 3 rockningar. Det är bra. Men jag klarar 7 hemma. Får jag prova? Ja, jag ska visa dig. Först står man så här. Japp. Japp. Sen snurrar man på ringen och gör så här. Rocka, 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 rocka. Min tur. Rocka. Alltså, det är framåt, bakåt. Bing, man dansar rockdans med den, inte sån där dans. Titta, det är en skuttring också. Skutta, skutta, skutta. Att rocka är svårt. Titta igen. Rocka, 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 rocka. Vad vill jag ha den? Det är mitt nya rekord. Får jag göra nu? Här har du. Nu ska jag också göra 8 rockningar. Oj. Vänta. Jag kan det snart. Jag lovar. Bra, ge inte upp. Här. Gör ett nytt försök. Oj. Det är svårt. Det var svårt i början för mig med. Jag var tvungen att öva, öva. Och sen... till slut. Sen kunde jag rocka, rocka, rocka. Åh, Kajsa har rätt, Bing. Har du lust att försöka igen? Mm. Inte tugga, inte tugga Charlie. Charlie vill också dansa rocka. Tyvärr, Charlie. Man måste kunna stå upp för att leka med min rockring. Han kan krypa till den. Du kan krypa genom tunneln, Charlie. Det är ett Charlie-tåg. Tuff, tuff. Åh, det där tyckte han var kul. Han tror det är en tunnel. Precis, en tunnelring. Jag vet, Kajsa. Vi kan rocka tillsammans. Ja, och jag kan lära dig hur man gör. Rocka, du gör ju åt fel håll. Rocka, rocka, gör som jag. Rocka, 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 rocka. Vill du försöka en gång till? Ja, nu vet jag verkligen hur man gör flopp. Rocka, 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 rocka. Upp, åt igen. Rocka, rocka. Nu kan jag det snart. Rocka, rocka. Nu kan jag det. Så att jag klarar det. Ja, det var väl roligt. En, två. Två rockningar. Jag lärde rocka med ringen, Bing. Kolla nu då. Rocka, rocka. Ja! Oj, oj, oj. Hur gick det, Bing? Och Bing. Oj då. Titta vad du gjorde med rockringen. Mm. Det var inte bra. Nej. Kära någon. Jag älskade min rockring. Förlåt, snälla Kajsa. Jag gjorde det inte med flit. Jag vet att det inte var med flit. Men hon är ändå sönder. Flopp kan laga den. Ja. Kan du laga den, Flopp? Ja, vi får se. Upp. Ja, jag tror inte jag kan laga den mer än så här. Nu kan jag inte rocka med min ring. Det var ju tråkigt, Kajsa. Charlie kan visst fortfarande leka tunnelring. Ska jag kolla om vi fortfarande kan skutta i den? Oj, det gick. Den går att skutta i fortfarande. Det har du rätt i. Skutta, skutta. Nu får du prova. Okej. Skutta, skutta, skutta. Hälsa, jag kan göra det jättesnabbt. Suveränt skuttat, Kajsa. Och titta här. Så kan man också göra. Så kan man också göra. Vad bra det är på hoppa. Vi kan väl prova allihop. Du kan få prova först, Kajsa. Tack, tack. Det var väl bra det, Bing. Hoppa. Hoppa, hoppa, hoppa. Hoppa, hoppa, hoppa.
Jag tyckte om att rocka med ringen, men jag älskar hoppringen. Och skuttringen. Ja, Charlie. Tunnelringen också. Hej, Charlie. Hej. Kajsa hade med sig sin rockring. Och då gör man så här. Rocka, rocka. Och det är svårt. Jag och Charlie kom på många andra lekar med den. Det blev skuttring. Och tunnelring. Sen lät ringen knak. Och inte ens Kajsa kunde dansa och rocka längre. Och jag sa förlåt. Så, vi lekte våra andra lekar istället. Det finns många sätt att leka. Och leka, och leka! En rockring, det är någonting för Bing. Hula, rocka. Kom nu, Flopp! Jag kommer, Bing. Kajsa! Hej, Bing! Hejsan, Charlie! La, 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 la. Hej, Bing! Hej på dig, Pando! Hallå, Bing! Någon verkar ha bråttom. Yeah. Oj, Bing! Gick det bra, eller? Ja, då. Det är ingen fara. Bing! Stora stövlar. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Sola och Bing leker jättar idag. Glamp, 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 glamp. Jag är en jätte! Och nu ska jag välta alla husen! Glamp, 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 glamp. Jag är också en jätte! Vet ni vad, jättar? Det har slutat regna, så är det dags att följa Sola hem. Nej! Vi blir blöta om fötterna om vi går ut nu. Åh, jaha. Ja, men då är det ju tur att du hade med dig stövlar. Ja. Jag är klar! Jag har redan stövlarna på mig! Glamp, glamp! Jag är en jätte! Glamp, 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 glamp. Jag är en jätte! Okej, då går vi. Kom, Sola! Ja! Klamp, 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 klamp. Klamp, klamp, klamp. Klamp, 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 klamp. Klamp, klamp, klamp. Klamp, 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 klamp. Då så, era små jättar. Kom nu, den här vägen. Nej, jag är inte liten. Jag är en stor, stor jätte med stora, stora stövlar. Det är jag med. Jag ska klampa på det lilla, lilla trädet. Se upp trädet. Jätten kommer. Klamp. Jag ska klampa på den här pyttelilla skogen. Se upp skogen. Klamp, klamp, den andra jätten är ute efter dig. Klamp, klamp, klamp. Klamp, klamp, klamp. Klamp, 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 klamp. Klamp, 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 klamp. Vänta lite, hörni. Röd kanin betyder... Stopp! Precis. Vi får vänta på grön kanin. Akta! Vi höll på att bli genomblöta. Vi heter oss stora stövlar på oss. Vi kommer inte bli genomblöta. Mm. Klamp, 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 klamp. Grön kanin betyder... Nu får vi gå! Kom nu, jättar. Försök att inte mosa några bilar. Oj, titta på pölarna, Bing! Åh, massor av pölar! Plask! Jag är jätte! Sola, titta på den där! Plisk, plask! Akta nu! Även jättar kan ju bli blöta. Mm. Titta, Bing! Jag kan se mig själv i pölen. Ser du? Ja, jag ser dig! Och nu ska jag plaska i dig! Plask, plask, plask! Oj, en liten båt! Nu ska jag hoppa på den! Se upp, lilla båt! Jätten kommer! Plask, plask, plask!
Bing, jag hittade en jättestor pöl. Kom! Men du, den där är ju ännu större. Blast, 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 blast! Hallå, titta! Den här är faktiskt ännu större. Plis, plast, plis, plast. Ja! Oj, det här är den allra, allra, allra största! Bing! Yeho! Akta dig! Bing! Usch, blädd. Det är kallt! Hur gick det, din stackare? Jag tycker inte om att bli blöt. Det är ju så att även jättar kan blöta ner sig. Du är alldeles kladdig. Dina stövlar är kladdiga. Och dina sparkbyxor är kladdiga. Till och med dina öron är kladdiga. Vi går och letar upp Amma. Ja. Hon kan det här med kladdiga jättar. Okej. Hon fryser. Titta, Amma. Oj, vad är det som hänt här? Jag är genomblöt. Jag gillar inte det här, Amma. Vi lekte liksom jättar. Och Bing gjorde ett jättestort jätteplask. Och vattnet stänkte ända hit upp. Kärle. Han blev kladdig på en stövlar. Och på en sparkbyxor. Och hans öron. Och överallt. Verkar som den här lilla jätten blev för stor för sina stövlar. Och vi fick en genomblöt kanin. Men du skulle nog gilla ett varmt bad nu, va? Och en stor gosig handduk. Och en stor mumsig morotsbulle. Ja, tack! Nej. Inga jättestövlar i mitt hus. Kladdiga luktade stövlar lämnar vi utanför. Dina kladdiga stövlar, B. Ja! Hej. Jag och Sola lekte jättar. Och jättar låter glamp, glamp, glamp. Och vi plaskade i alla pölarna. Men sen hoppade jag i en stor pöl. Plask! Och jag ramlade och blev blöt precis överallt. Och det var kallt och ruggigt, så det gillade jag inte. Även när du tycker att du är en jätte med stora stövlar kan du faktiskt bli våt. Om det är en väldigt stor pöl. Stora stövlar? Det är någonting för Bing. Sen fick jag en jättestor morotsbulle. Kom nu, Flopp! Jag kommer, Bing. Kajsa! Hej, Bing! Hejsan, Charlie! La, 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 la. Hej, Bing! Hej på dig, Pando! Hallå, Sola! Någon verkar ha bråttom. Oj, Bing! Gick det bra, eller? Ja, då. Det är ingen fara. Bing! Bubblor. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing leker med Pando idag. Ja! Titta! Oj, en bubbla! Smäll den! Blopp! Oj, en bubbla Blopp. Till! Smäll den! Plopp! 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 De är borta! Bubblor! Plopp! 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 Men de är borta igen. Få se. Bara en gnutta till av det här. Flopp, vi hittade bubblor. Såg du dem? Ja, jag såg dem. Vad är det för någonting? Jag gör lite bubbelsåpa. Bubbelsåpa. Bubblor.
blopp, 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 blopp. Kan jag också få blåsa? Ja visst. Här. Du behöver en bubbelblåsare. Kan jag få en orange, snälla? Varsågod. Tack, tack. Kan jag få den blåa? Ja, här. Tack, Flopp. Då så. För att bli en bubbelmästare behöver man bubbelblåsa och sen blåser man precis lagom mycket. Nu ska jag blåsa en. Jag också. Flopp, det funkar inte. Nej, inte min heller. Om vi blåser ännu mer försiktigt. Bara ett litet puff. Så här. Doppa. Droppa. Och sen försiktigt. Min tur. Min också. Doppa. Doppa. Droppa. Droppa. Och nu försiktigt. Bubbla. Så där, Pando. Nu kan du det. Plopp. Du kan väl försöka igen. Okej. Doppa. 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 Droppa. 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 Och försiktigt. Bubbla. Plopp. Min bubbelblåsare blåser ju inte några bubblor. Jaså. Får jag låna din? Oj, okej. Vi byter. Okej. Nu ska jag blåsa en jättestor bubbla, Flopp. Okej. Doppa. Doppa. Droppa. Droppa. Och försiktigt. Vi fortsätter att försöka. Här finns massor av bubblor som väntar på att bli gjorda. Okej. Doppa. Droppa. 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 Precis så. Och försiktigt, blås all din luft in i bubblan. Lugnt och försiktigt, Bing. Ta inte i för mycket. Titta! Jag klarar det! Det var väl bra det, Bing. Plopp. Pando! Ja, Pando. Vad är det? Det var ju min bubbla. Jag ville smälla den själv. Jaha. Ja, att smälla bubblorna är ju en del av nöjet. Använd din luft för att blåsa fler bubblor, Bing. Okej. Okay. Och den här gången får du inte smälla den, Pando. Okej. Okay. Doppa. Jag kan visa dig. Nej, jag kan själv. Titta! Jag gjorde massor av bubblor. Hur gjorde du det där? Jag vet inte riktigt. Jag bara viftade och då kom de ut. Du har kommit på ett eget bingsätt att göra bubblor. Bingbubblor. Plopp. Bingbubblor, visa mig, visa mig. Okej, så här. Först får man doppa. Sen droppa. Och sen svoosh. Du är en bubbelmästare. Jag är en bubbelmästare. Jag också. Båda är bubbelmästare. Titta vad fint. Plopp, plopp. Plopp, plopp. Plopp, blopp, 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 blopp. Hej, Flopp visade oss hur man gör bubblor. Och jag kunde inte göra en. Men Flopp sa till mig att väldigt försiktigt. Så då gjorde jag en bubbla. Men sen tog Pando plopp. Fast det var inte elakt. Att smälla bubblor är precis lika kul. Sen kom jag på ett nytt sätt att göra bubblor. Och det gjorde vi massor. Att blåsa bubblor, det är någonting för Bing. Och nu